Hej allihopa! Det här är Julia som bygger igen. Jag är i byggartagen och det här var någonting riktigt, riktigt roligt som jag gjorde den här veckan och som jag har pratat om under större delen av sommaren. Så jag är jätteglad över att jag äntligen fick tid att göra klart detta. Och Det är tredje delen i min tunnelbaneserie som jag har haft här på Youtube, där jag har i första delen byggde den Ja, en tunnelbana, eller det är en park eh, på eh, markplan och sen är det en tunnelbanestation i eh, bottenplan, eller i källarplan. Och, eh, eh, tunnelbanan fyllde liksom ingen funktion i den delen utan det var bara som en rolig grej att testa och bygga. Eh, I andra delen så gjorde jag om den eh, tomten till eh, ja, en park där jag inte gjorde så alltså jag tog samma eh, tomt och Jag gjorde inte om så mycket i parken förutom att ändra lite färger och sånt. Och så ändrade jag tunnelbaneplattformen till en restaurang och nattklubb. Så att den är också uppladdad och det var väldigt roligt. Det är otroligt roligt att renovera redan existerande grejer till någonting annat. Så det tänkte jag absolut att jag ska försöka göra mer i framtiden. Även renovera vanliga villor så att de blir finare, kanske även gör makeovers av simmar i e Create sim och sånt. Men här då i tredje delen så har vi kommit till den delen som var min grundidé från första början och som fortfarande ligger kvar på en, som en sökning i en flik på min iPad. Det vill säga att göra en Metro 2033 inspirerad tomt. Och för er som inte redan vet det så är Metro 2033 en bok eller rättare sagt en bokserie kan man säga, av en rysk författare som heter Gluchovskij. Jag minns inte hans förnamn. Och Den handlar om människor som bor i Moskvas tunnelbana efter en, ett atombombskrig. Så världen är förintad i princip och det går inte att leva på marknivå utan Överlevande människor har tagit skydd nere i tunnelbanesystemet där de eh, odlar sin mat, eh, föder upp grisar, eh, utbildar sina unga och eh, idkar bytels, byteshandel med varandra eh, för att eh, överleva. Det är helt enkelt blivit ett samhälle nere i tunnelbanan. Och det var liksom det jag ville göra från början, här och göra något riktigt annorlunda. Eh, och det var så otroligt roligt att bygga om den här tunnelbanestationen till en bostad. Jag har fått in tält och en lägerplats. Nere på tunnelbanespåret såg ni kanske att jag satte odlingslådor så man kan odla sin egen mat. Och jag blev såklart jättesugen på att göra en Let's Play med det här. Eventuellt kommer jag göra det på min engelska kanal. Jag har inte bestämt mig riktigt ännu. Jag har redan pratat, som ni kanske har hört, om en Let's Play som jag kommer göra på min svenska kanal eh, som jag kan dra, ihop, dra igång vilken dag som helst. Eh, och Den kommer då vara på svenska, men eh, om jag ska göra något av det här så kanske det blir på engelska. Vi får se. Um, ja, här nere, ni har sett mig fylla ett förråd till vänster följt med prylar, lådor och eh, allt möjligt eh, skräp. Här har vi som ett litet research-utrymme där jag tänker att familjen har samlat eh, saker som de har plockat från världen utanför. Utomjordiska objekt eh, och sånt. Eh, Sims-världen har i den här världen blivit eh, utsatt för en alien-invasion helt enkelt. Och eh, Man kan inte vistas ute i luften utan att ha skyddsdräkt på sig. Familjen som jag har flyttat in här, de har skyddsdräkter i form av Boba Fett-dräkterna som kommer från Star Wars, som finns i spelet. Och de måste de ha när de går ut, för de kan inte andas löften annars. Och då i det där lilla researchförrådet så har de samlat prylar utifrån världen. Och minst en av de vuxna i familjen är tänkt att jobba som vetenskapsman. För att så småningom kanske kunna resa till en annan planet och uh, ja, hitta en lösning på, uh, på det här alienkriget kriget Jag vet inte, vi får se vad historien är men uh, det är i alla fall så jag har tänkt mig när jag har byggt den här tomten. Här nere så finns det en, ja, det mesta de kan tänkas behöva. Uh, vi har lite sällskapsutrymme här, en uh, boxningssäck som de kan slut i sina aggressioner på. De har tält som de sover i och en liten lägerplats där de kan grilla mat. Och som ni såg odlingslådorna där nere i tunnelbanan. Böcker, en dusch, det finns en buske som de kan göra sina behov i. Toaletterna som finns här nere, de funkar inte. Eller de kanske funkar, men jag har i alla fall fyllt dem med växter, vilket ni kommer se strax för jag tänker att de är helt igenvuxna och inte fungerar längre. Och Sen har jag också, som ni ser nu, så är ju ljuset... det kommer ljus från, från de här lamporna i taket. Ursäkta! Det är lite trött, men i Gameplay så har jag släckt alla lampor och det enda som lyser upp det här utrymmet är levande ljus som står utplacerade lite här och var, ganska många. Um, ja, och jag har gjort allt jag kunnat för att röffa upp det här stället för att se eh, riktigt nedgånget och slitet och lite stökigt ut. Och Det var så otroligt roligt att bygga, jag hade två och en halv fantastisk timme med The Sims när jag gjorde det här, det var jättekul! Um, och Det hade varit jätteroligt att se andras versioner av postapokalyptiska eller dystopiska världar i The Sims. Jag har inte sett något sånt. Det kanske finns jättemycket, jag vet inte. Jag har inte sökt efter det. Men det hade varit jätteroligt att se. Så att Jag ska definitivt ta en kik om det finns. Um ja, som ni ser så har jag bytt ut det vita kaklet som var på väggarna förut mot det här slitna teglet. Och jag använder också jättemånga sådana här grekiska, eller vad man ska kalla det, ruindelar. Här till exempel tog jag bort en trappa och som ni ser så är det en trappa som har rasat in istället där eh, under det här eh, händelsen som gjorde att människor var tvungna att fly ner i tunnelbanan. Eh, och det var en lite rolig detalj, jag älskar den eh, inrasade trappan som jag har byggt där nere. Där slängde jag upp alla grejer för att se vad som fanns och nu går jag runt och ändrar till de här lite mer överväxta bänkarna och eh, röffar till lite grann i parken här uppe, för den är väldigt romantisk och fin just nu. Så det kommer bli helt övervuxet eh, och mycket sådana här rymdväxter som har tagit över den här parken. Otroligt kul! Eh, där jag kunde så bytte jag mot de här mörkröda slash lila växterna eh, som kom i trädgårdspaketet i vintras, för de ser lite så här muterade och eh, lite giftiga ut. och sen Som ni också kanske kunde se så satt jag där, mellan eh, tunnelbaneentrén och fontänen, så har jag satt en eh, en sån eh, luftbubbelgrej som är till polerna. Som man kan sätta på botten i eh, poolen, som släpper ut bubblor. Och Den satte jag där för det ser riktigt fräckt ut faktiskt eh, när det kommer sådana luftbubblor i luften istället. Eh, så att Jag tänkte att det var en lite rolig detalj om man nu tänker att, att det har varit en alienattack. attack Det här älskar jag också, den övervuxna fontänen eh, placerad i den befintliga fontänen. Vattnet rinner fortfarande genom växterna men den är totalt övervuxen och ser lite... Oh, så här övergiven och igenvuxen ut. Så att här i parken så handlar det mest om att bara gå runt och placera jättemycket växter överallt för att få det att se riktigt um, riktigt muterat ut. Och Jag hade jättestor användning av alla rymd-alienväxterna. Um, ja, ormbunkar till förbannelse, det är väldigt mycket ormbunkar vilket är mitt favoritobjekt för att få en trädgård att se vild ut. Jättebra att använda! Bara sätta i rabatterna, liksom, stora upp så att de är lite större och så. Dö Dött gräs ska vi ha såklart, så att det har jag tagit död på nu precis. Och Sanden där fick bli en mörkare brun, brun nyans. Det fanns ett monument där med en staty på, det bytte jag ut mot den här Eh, som bara ser ut som plattformen som gubben stod på. Så Gubben har eh, gått sönder och eh, ramlat ner, försvunnit och det är bara plattformen kvar. En kul detalj! Och sen har jag också rivit en del av muren och eh, placerat ut det här ruinobjektet eh, istället. Sådana detaljer har jag jobbat mycket med för att få det att se eh, trasigt och eh, förstört ut. Som en eh, Eh, krigsruin, typ. Jag bytte ut golvplattorna precis på eh, stengångarna mot den här som ser sprucken ut. Eh, och nu går jag runt och placerar ut en massa sådana här rymdväxter, alienväxter, eh, för att eh, det ska se riktigt muterat ut här ute i trädgården. Åh, oh, min mage jag är jättehungrig. Jag är lite eh, eländig idag, <laughs> men jag ska gå och äta snart efter att jag har spelat in det här färdigt. Um, mm, det är liksom det jag pysslar med här, och den här eh, tomten den är byggd för en tomt eh, för en speciell tomt i Willow Creek. Jag ska kolla upp vad den heter på svenska. Eh, ni får vara med mig i googlingen här, för det här är det heter ju inte samma sak på svenska som på engelska, vi ska se. Um, The Sims 4 Willow Creek, tomter. Den kan ju stå var som helst såklart, men um, den är byggd för den här tomten i Willow Creek för att Eh, trädgårdsgångarna i den här trädgården, eller parken, är ju anpassade för att gå ihop med de gångarna som är liksom i resten av världen. Så att det, det passar bra ihop. Eh, och... är eh, fasen. Jag hittar inte på svenska. Men eh, det är klart man kan placera den var man vill. Det här var min favoritdel av bygget att göra om lekparken och piratskeppet till en övervuxen version. Så otroligt roligt! Jag bara satte lite träd i de här tunnorna, bytte ut mot en trasig trappa där, jag har satt någon slags vildvuxet gräs uppe i piratutskikstornet. och längs rutschkanan och jättekul! Jag älskar att röffa till olika saker liksom, i spelet. Jag tycker det är så otroligt roligt! Så att det, det måste jag jobba lite mer med. Ja, nu kom jag in i någon konstig Sims-guide, skitsamma! Vi ska se vad det heter på engelska, så kan ni googla upp det. Du, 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 du. Tomten som det här är byggt på heter i engelska delen av spelet Parkshore. och ligger i Willow Creek. Så att ni kan googla det så ser ni vilken tomt det är. Om ni vill placera den på rätt ställe så att det ser så snyggt ut som möjligt. Hmm, vad gör jag nu? Ja, jag fortsätter att gå runt och fyller upp allting med växter. Jag har förstorat upp jättemånga av dem för att det ska se riktigt övervuxet ut. Jag älskar den här lilla detaljen med de där avskärmningsvarningstaketen och den radioaktivt glödande gräsmattan där under svampen. Det var en riktigt rolig detalj som jag älskade. Och sen har jag använt en hel del sådana debug eh, objekt som man kan hitta om man slår eh, den här fusket, show hidden objects, eller unlock all items. Um, och Söker man då på debug i, ja, här i eh, byggläget så hittar man en massa saker som inte finns i byggläget annars, typ burkar, frukter, eh, flaskor, sånt som de plockar fram när de lagar mat och som finns i den, ja, ute, i, ute i världen. Liksom. Sådana saker. Så att jag har ställt ut en hel del flaskor, eh, krossat, eh, ja, om det är sten eller om det är lergods eller vad det är, lite sånt splitter av olika saker. Eh, och... Eh, Ja, bara allt, alla möjliga sådana debug objekt för att få hela, hela stället egentligen att se mer stökigt och eh, raserat ut. Så där kommer jag också hämta ett träd som jag ska sätta ut strax eh, bredvid den där radioaktiva svampen. Och Det är trädet som man kan gå in i för att komma till den hemliga världen där man kan fiska och så. Eh, jag tror det är en del av Ja, det är definitivt en del av basspelet. Så, lite alien-växter i trädet eh, och överallt annars eh, fortsätter jag med här. Och Det är mest bara att gå crazy med alla möjliga saker och jag var tvungen att göra om det där av någon anledning. Jag hoppas det stannar kvar när man laddar ner tomten. Eh, jag har inte kollat det faktiskt, men jag har eh, provspelat så att alla objekt funkar och, och att de kan komma in i sina tält och i duschen och ja, ta sig runt tomten. Liksom. Så att jag tror inte att det är någonting som inte fungerar. Jag älskar den där lilla solrosen som växer upp ur toaletten, det var en söt detalj också. Nu ser ni att jag är inne i d jag har precis placerat ut det där förtrollade trädet. Passade väldigt bra in i den här muterade parken. Lite vedträn och sånt. Ja, bara snygga till eller snarare osnygga till så att det blir ännu stökigare och skitigare. Vi ska ha lite flaskor och burkar och sådär här ute också, vid fontänen som har rasat ut lite grann, det ligger lite stenar här och var. Det är många debug objekt som inte går att placera man tar tag i dem och placerar dem och de försvinner på en gång. Så det är lite synd, för det fanns ganska många som passade uh, in i det här temat, men som försvann när jag satte ut dem. Men jag är väldigt nöjd ändå. Det ser otroligt... Uh, alltså, det, det, det är väldigt speciellt. Det ser, det ser väldigt spöklikt och suggestivt ut. Speciellt på natten, i, där uppe i parken. Uh, och det var, ja, det, Jag tycker bara att det är jätteroligt att se, jag är jättenöjd! Det ska bli väldigt, väldigt roligt att spela den här tomten med. Så, upp med lite gardiner eh, så de kan skärma av, och så att det ser mer eh, lite, lite ruffigare ut. kommer gå runt och placera sådana här gardiner lite här och var som draperier, eh, som eh, kanske ger lite värme här nere i tunneln och även kan fungera ljuddämpande. Och sen har vi lite kartong, kartonger där framför, framför trappan, som ju egentligen är dansgolv i Get Together-paketet. Hmm. Nu är jag strax färdig och vi ska gå in i och titta på bilderna. Så att det kommer ett par minuter av screenshots från alla möjliga vinklar. Klart! Ja, Som sagt, det tog två och en halv timme ungefär att göra den här renoveringen och det var otroligt roligt. Ni kunde se lite rörelse där och hur växterna pulserar när man kör spelet. Här är då en massa bilder, <går> luftbubblorna som kommer upp ur marken um, på parken från olika vinklar. Som ni ser så är det inte helt lätt att ta sig fram här, det är nog ganska många gånger och sånt som simmarna inte kan gå på eh, för att det är så igenvuxet och det är också avsiktligt. Det är meningen att de inte ska kunna gå där. Utan det är mycket dekorativt. Eh, så att vill de gå ut och utforska världen eller eh, samla in växter och sånt så de kan odla nere i tunnelbanan så får de ta på sig sin Boba Fett-dräkt och gå till andra tomter i kvarteret och samla sånt. Det finns inte här. <laughs> Lekparken, piratskeppet som jag älskar helt igenvuxet. Så himla fint. Och eh, Vi har ju lite, lite ledtrådar till den här Alien-invasionen. Det finns lite varningsposters och sånt som jag föreställer mig sattes upp innan Alien-invasionen eh, som förutspådde den här eh, händelsen. Vilket också är en liten bara rolig detalj, som till exempel den där på, på väggen till entrén. Så, dags att gå ner i tunnelbanan. Här har ni familjens mamma som är lite sinnessjuk, galen, så hon står och dansar med skyltdockan. Jag älskar hennes hår, att det fanns det här med svarta toppar, för då tänker jag mig att hon har färgat håret svart tidigare och att det nu växer ut, hennes naturliga röda färg. Så att De har uppenbarligen varit här ett tag och inte eh, haft tillgång till världen som de levde i förut på ganska länge. Så här är pappan i familjen, han står och eh, släpper lös lite överskottsenergi. Eh, här är det fungerande badrummet och här är det icke-fungerande badrummet som de inte använder med jämvuxna toaletter. Här är spåret, eh, tunnelbanespåret, där de odlar sina grönsaker och deras lilla lägerplats där de kan socialisera och äta sin mat. Ja, så ser det ut helt enkelt och det är uppladdat i galleriet. Det heter Post Apocalyptic World. Ni kan också söka på mitt namn, Kirby Sims, för att hitta det. Eh, och Den här tomten kostar 219 eller 218 000 simdaler eh, om man vill flytta in på den. Och som sagt så ligger det bäst på den där tomten som jag nämnde tidigare men det går också bra att placera det precis var man vill. Ja, det var det! Tredje och sista delen i min tunnelbaneserie och jag hoppas verkligen att vi ses snart igen. Jag planerar som sagt att dra igång min Let's Play ganska snart så jag hoppas ni kommer tillbaka för det. Tills vidare så önskar jag er en jättetrevlig helg eller vad det nu är när ni tittar. Så ses vi snart! Tack så mycket. Hej då!